Oskar Grön, förlust mot Motala. Vad är din kommentar så här efter matchen? Ja, det är jättetråkigt. Alltså så, det känns som att vi inte kommer upp i nivå och jobbar till oss marginalerna riktigt. Underläge 3-1 i halvtid, vad sa ni då? Vi sa väl ungefär samma sak som i timeouten, att vi måste dra igång och vara med allihopa och liksom bidra med både offensivt och defensivt och några justeringar i defensiven för att bli lite tajtare. Även sätta igång oss själva lite och försöka komma upp lite mer. Men de vinner till slut med 5-2. Vad är det som inte funkar i andra? Jag vet inte. Alltså, det är svårt att sätta ord så exakt på. Det är... Ja, vi inte... Vi skapar inte de där tillräckligt heta målchanserna, inte tillräckligt heta i boxen liksom, när vi får. De backar ju hem och gör det tight. Liksom. Vi går runt och fixar hörnor och sånt där som man behöver smälla dit för att få lite energi och få lite tillbaka för någonting. Så att de kanske måste göra annorlunda. Mm. 9 matcher spelade, 6 poäng in på kontot. Vad säger du om starten? Vi hade väl önskat betydligt mer än så. Det är det. Sen känns det som vissa matcher har vi gjort det jättebra, men ändå inte lyckats ta poäng eller som Villa senast. Så att det känns som vi behöver jobba oss till marginalen så att vi kan, ja, men få lite tur och lite sånt som man förtjänar. Tobias Holmberg, förlust hemma mot Motala, 5-2 blir det till slut. Vad säger du om matchen? Surt och torska såklart. Känns som vi får jobba i uppförsbacke hela matchen någonstans. Så de säckar ut här hem hela laget liksom, så vi får inte till några riktigt heta lägen. Så att, ja, nej, det är surt. Deras mål i första halvlek, 2 på kontering på efter hörna och ett bolltapp på mitten. Vad säger du om de målen? Jag kommer inte ihåg exakt hur de gick till, men det är klart att det är oturliga mål liksom, att åka på i baken. Liksom, när det känns som vi ligger och trycker på det rätt hårt. Liksom, och, ja, det är som sagt surt. Tisdags, bra insats bort mot Villa, inga poäng då. Insatsen idag, hur ställer sig den mot insatsen i tisdags? Nej, men jag tycker vi kämpar och vi sliter och vi försöker allihopa. Liksom. Det är inte så att vi liksom lägger oss ner och dör någonstans, utan vi försöker hela tiden, men vi får det liksom inte riktigt att klaffa, tyvärr. Så att, ja. Vad ska ni göra för att ta er ur den här lilla dippen? Nej, men det handlar om att fortsätta att tro på det vi håller på med. Liksom. Vi kan inte hitta på något nytt, utan det är en stor tro till det vi gör och att vi får med oss alla på banan liksom, och bara kör vidare. Det finns inget annat. Tack så mycket. Tack.